När jag var ung så var dataspelarna fläppiga nördar som luktade gorbipirog. Alltså de träffades max 10 mattesnillen i någons garage och spelade CS och runkade i sovsäckar. De här killarna hade ju för fan störst pattar i klassen. Vi coola kids, vi hade ju gula fingrar för att vi rökte. Datanördarna, de hade ju gula fingrar för att det alltid var 5 minuter sedan de åt cheeseballs och 5 minuter till att de skulle äta cheeseballs. Jag var helt tvärsäker på att deras framtid var körd. De skulle bara sitta där i morsans källare tills chipstuttarna slog i golvet och då skulle de hänga sig i dem. Det fanns ju såna coola hockeykillar med snuskropp och så här triceps som roddbåtar som alla trodde skulle lyckas. Som lovade sina flickvänner bara, och sen när jag blir proffs så pröjsar jag för att montera ut din jävla tandställning Felicia så kan du flytta med mig till New York. Men vad hände? Hockeykillarna åker ju inte ens skridsko längre. De åker lastbil för att det är deras jävla jobb och röven börjar se ut som en miosoffa. Tja, stör jag? Nej, det är lugnt. Hur kommer det sig att ni sitter här? Är det här lite någon sån mobboffrörna eller inte? Mobboffrörna, det är ju bästa hörnan för vi är äldre och vi kan sitta på ett 20+. Det här är seniorboendet på DreamHack. Men vi fick ju mainstagen jävligt nära ändå så det är jävla dunkande här på kvällarna. Dunkande som i knullande? Det händer väl också. Alltså jag undrar, har någon någonsin fått ligga på DreamHack? Han har fått ligga mycket. Vem är det du har legat med på DreamHack? Ja, hon streamern, vad heter hon nu igen? Hon Miss Vima, vad fan det var, Dorvar. Är det någon släkting? Så, vilken alpin skidåkare är det du föreställer? Hallå, hallå, hallå! Vi bara undrar, vem är det du är utklädd till? Utklädd till? Vad gör du här egentligen? Jag är med i tävlingar. Okej, jag trodde dagis hade stängt idag. Tack så mycket. Har du tid att svara på några frågor? Ja. Oh. Du ser otroligt trött ut. Mm. Hallå killar. Har ni tid att prata lite? Nej. Hej, jag ser att det är ett danskt gäng. Ser du det? De måste vi gå och med. Har du tid att svara på några frågor? Nej. Sover ni i sovsalen? Ja, där sover jag snöja. Tycker du att det doftar lite som en gammal kalkonsmörrebröd som har legat inuti en grävlings anus? Ja. Unskuld. Hur kommer det sig att ni kommer till Sverige och tar våra dataplatser? Sorry? Vad tycker du om LANet? Tror du att det är något så pyjamas-party eller? För det känns som att men ska man bli riktigt bra och tjäna så här feta pengar och bli korean och sådana grejer, då känns det som att man måste spela svin mycket. God morgon i skutan! Du ser lite ut som Lenin. Hur mycket hatar du mig just nu? Where are you from? Danmark. Ah, bra, för jag snackar dansk. Jag skulle väl gärna bli stenrik på att spela dataspel, men jag är liksom också rädd för att få såna enorma chipstuttar liksom. Ja, det är en risk. Hallå! Vad är Sean Banan? Tja, vad gör du här egentligen? Spelar du data? Jag har gamat längre än vad alla här varit födda. De är ju födda 2002, så det säger inte så mycket. Ja, nej. Ja, det är inte så knullig stämning alltså. Nej, för fan, men det finns en och annan dam här i Pikachu-dräkt som man blir sugen på. Jesus Christ. Så är det någon som får knulla på DreamHack så är det ju Sean Bananen då. Han är ju den som får knulla absolut mest och då tror jag ändå bara han knullar en gång på 3 dagar. Hallå min gode herre! Nej men hejsan, hejsan! Hej, vad är ditt problem höll jag på att säga? Men du är utklädd till Usama bin Laden. Ja. Stefan Löfven innan han blev statsminister. Hej då! Varför är du ute och joggar? Därför att jag och min polare vi bestämde oss för att ta en joggingtur helt enkelt. Vad är din polare då? Ja, han slutade efter första varvet. Men så du kommer till DreamHack för att jogga? Nej, jag kommer till DreamHack för att hänga mest. Oh, who are you? You're a Pokémon trainer. No. Hej då! Du är väldigt lik han som har den här serietidningsaffären i Simpsons. Ja,
Ja. Hallå, ursäkta mig, mannen i trappan. Ja. Har du tid att svara på någon fråga här? Ja. Kommer från Närrikes Allehanda. Ja. Vi förstår att du ska vara med i cosplay-turneringen. Nej, det ska jag inte. Och du är utklädd till en Saab. You don't have time. But who is that? It's Reckless. Oh, this is Reckless. Vi försökte ju få en intervju med honom, men det gick tyvärr inte. För det sades att han var något utav en trökröv. Men det tycker jag inte, han ser ut som en glad och trevlig kille sådär. Hallå, hallå, tänker man. Bäst i världen på att spela det här Mullemäck-spelet. Det nya då. Vad är det han är bra på? Hallå du? Har du fått knulla än? Nej. Vem skulle du säga e-sportens Zlatan? Hitta. Vem är e-sportens Olof Mellberg då? Vem fan är Olof Mellberg? Hallå, ursäkta. Jag har hänt en grej. Har det hänt en grej? Ja, jag har ju mitt husdjur Lotus, en gris som har rymt. Jag tänkte bara det var bra för er att veta det. Sprit, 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 sprit. Ja, då säger vi hej då från dagens avsnitt på DreamHack. Men visst har det varit fantastiskt roligt att titta. Och vill ni prenumerera kan ni ju trycka här någonstans. Eller här, jag vet inte riktigt. Men det har ju varit otroligt roligt att vara på DreamHack. Så kolla nästa vecka och följ kanalen och sådär. Hej då!